Han äter lite sånt här istället. Lite bättre. Ja, men det räcker så nu. Vi behöver inte äta. Men det var bara en helt snö. Det var lång tid. Okej. Jag förstår det här. Det är som pappa dumt till mig, jag skojar. Du... Hej, vadå? What? Så ska jag dra den nu. Ja, tills man lyssnar säger Help Spider-Man.